Var ni några pussyhets den här dagen? Nej. Stickade pussyhets som byggnadsstyrelse gjorde. En sån där som Madonna också hade. Jag hade läppstift däremot. Ja. Men där har vi den, ja. Vad tyckte ni om den här bilden? Den fick ju mycket skit. Alltså jag och Soraya pratade lite om den här bilden. Och vi måste prata om en sak. Vi måste prata om han längst ner i hörnet. Okej, okay. Till höger. Till höger. Han ser liksom så obekväm ut. Han är den enda som förstår att det här är inte en bra grej. Precis. Han är en av, hur många är de? Ja, väldigt många. Ja. Nej, men han är inte med på det här, det kan man se. Jag vill säga emot, får jag det? Han jobbar med PR. Nu gör jag det. Nu säger jag rakt emot. Så här, jag fattar att det här är världens roligaste grej. Och alltså den här öppna dörren som de lever med här just nu. Mm. Den är så avhängd från liksom ramen och bortburen till innergården. Och det har regnat på den i ett år, den här öppna dörren. Den är så öppen. Men samtidigt så tänker jag så här, byggbranschen, det är en bransch som består av till 99% män. Det är superproblematiskt att de inte har någon kvinna i sin styrelse. Mm. Det betyder inte att de inte någonsin haft en kvinna i sin styrelse. Det är problematiskt att en kvinna valdes in typ 2014, tror jag. Den första kvinnan kom in i deras styrelse. De gör väldigt mycket, de försöker i alla fall prata väldigt mycket om jämställdhet och normer och språk och hur man behandlar varandra på byggen och så vidare. De uppmuntrar unga tjejer att söka till bygg och säga att så här, och försöker förklara att så här, men det här är inte ett särskilt tungt arbete om du jämför med till exempel vårdyrket och så vidare. Nu väntar jag bara på så stort män här. Eller? Både och. Ah, okay. Alltså nej, det jag menar är att det finns liksom dubbelheter i det. Jag fattar att så här, ja, det är superproblematiskt och styrelsekompetens, det är ingenting någon av de här snubbarna föddes med. Det var någonting som någon lärde dem. Mm. Och det kan de lära även kvinnor liksom, och bjuda in och så. Så det är superproblematiskt. Men jag vill inte att vi sparkar 100% hårt på de här. För att jag tycker ändå att så här, de gör jättemycket. De gör något och de står ju för att de... Ja, vi har tyvärr ingen kvinna här. Men jag tycker att de pratar mer om jämställdhet än typ de flesta arbetsplatser jag någonsin har haft. Mm. Men det är ju inte den bilden som förmedlas genom det här. Alltså, det här är PR-mässigt en katastrof. Mm. Det är ju liksom, de skulle kunna ha haft dumstrutar på sig allihop. Alltså, det här är inte smart. Både och. Tycker jag. Alltså, ja, ja. Så här, nej, men alltså, jag fattar ju att det är så himla fjantigt när det sitter... Hur många är de ens? 2000 ungefär. Ja. 2000 män i en styrelse med rosa pussyhats på och säger så här, vi står med tjejer men uppenbarligen inte tillräckligt mycket för att ha någon i vår styrelse. Absolut. Jag bara säger, de gör inte ingenting. Nej. Men jag är med på att det här är superfjantigt. Nästa fråga. Vad gör man genom att ta på sig en sån hatt? Känner jag. Men absolut ingenting. Nej. Jag skulle aldrig ta på mig en sån hatt. Men jag lovar att jag gör allt vad jag kan och mer därtill för att kvinnor ska få inflytande. Jag säger inte att den här hatten inte har spelat någon roll, för den här togs fram från början av Trump-motståndare. Mm. Så att det är klart att den har en betydelse. Ja, men har i det här sammanhanget, nej, den betyder ingenting. Den började ju på något annat. Men ja, precis. Ja. Hörrni, jag tycker vi lämnar gubbsen med hatsen och pratar om något annat.